I den här programserien kommer ni att få träffa en spelare från varje klubb i SDHL. Ni får en exklusiv inblick i världens bästa liga. Och gemensamt för de här spelarna är att de är tongivande i sina respektive klubblag. Samtidigt är de pionjärer och driver utvecklingen av svensk damhockey framåt. Nu har det blivit dags att besöka Modo Hockey i Örnsköldsvik. Om det ser ut som du gjorde på träningen igår så kommer jag att spela med Brooke Boqvist idag och Ronja Mogren. Får vi se om han har ändrat till idag eller om det ser ut så fortfarande. Det var faktiskt Erika Gram som bodde där tidigare. Så när hon flyttade från Övik så frågade hon om jag ville ta över lägenheten. Det var mitt första år här i stan. Kom in som världens underdog så blev bara bättre och bättre under hela året. Och på slutet av säsongen så förlorade vi inte en match och gick in och tog guldet. Det var riktigt häftigt. Jag tror att de flesta som bor i stan de älskar hockey. Och det pratas mycket hockey och det skrivs hockey jämt i tidningarna. Och ja. Här i Övik har de ju alltid liksom satsat på damhockeyn. Det är inte så att vi får träna klockan 21 på kvällarna. Utan vi får hyfsat bra träningstider och vi är ganska bortskämda här. Vi har det bra. Det kommer väldigt bra kullar nu som är lite äldre och som precis innan hockeygym eller som ska börja hockey. Så det är kul. Vi har flera nu i laget som är från stan som är med och krigar med plats och spelar i laget. Så det är kul. Kul med egna produkter. Jag har ju haft väldigt bra förebilder inom laget tidigare. Vi ser Erik Graham, Johanna Olofsson och Johanna Fällman som jag har spelat med dem och de har liksom uppfostrat mig. Jag vet hur trygg jag var med dem. Så jag ville vara lik att de yngre som kommer upp nu ska känna sig lika trygg med mig och som jag kände med dem. Liksom. Så att, och det känns kul ändå att kunna hjälpa dem på vägen, förhoppningsvis. För mig är hon en av mina bästa vänner så det är svårt att stå och beskriva henne. Men ur mitt perspektiv så är hon en fantastisk människa. Hon är faktiskt rätt lik sig själv som hon är på isen utanför också. Det är mycket energi, det är mycket. Hon bjuder på sig själv. Hon är väldigt, väldigt omtänksam. Hockeyn är ju väldigt stor i Övik och för mig är ju hockey, eller Övik är hockey från jag flyttade hit för att spela hockey. Herrarna ser också ut och går bra den här säsongen. Det ser superinspirerande ut på den sidan också. Så att vi vill också göra en bra säsong helt enkelt. Det har utvecklats så himla mycket så man kanske har en liten uppfattning för hur det var för 20 år sedan, 10 år sedan, jag vet inte. Alltså stegen som vi har tagit och liksom, det är så stor skillnad. Alla spelare blir bättre. Alla lag blir bättre, det blir liksom jämnare matcher, serien blir jämnare. Liksom det. Alltså jag är väl en sån som kanske visar, är förebild liksom hur jag agerar. Jag liksom gör alltid 100% och tränar hårt och liksom lagvillig att alltid jobba för laget. Så det är väl det, är det jag försöker visa. Sen kanske jag inte är den som säger de mest kloka orden eller prata mest i omklädningsrummet så utan. Seth heter han. Åh, alltså han är bästa busschauffören. Han är vår största fan. Ja, han är så gullig. Sist vi åkte han bara, I love you girls, sa han högt i bussen när vi hade vunnit. Så. Jag vill att vi ska vara ett väldigt aggressivt lag. Åka mycket skridskor och jobba väldigt hårt så att motståndarna tycker att vi är jobbiga att möta. Liksom vinna mycket puckar och sen när vi väl får pucken att vi har ett snabbt snabba spelvändningar och hög fart i anfallszon så att vi kan skapa mycket lägen. Both ways, hard work, really pays off, no matter what it is. If you put in hard work, you will have success coming out the other way. We are strong and fast skaters. We can use our speed. Olivia är nog en av de mest hängivna spelare. Alltså hon lämnar ingenting åt slumpen. Hon är extremt målmedveten. Och det syns egentligen i allt hon tar sig för. En fantastisk förebild för både unga och äldre och elitidrottare överlag tycker jag. Går vi ut och gör en 100% insats då kommer vi få ett optimalt resultat och då tror jag att vi kommer att vinna matchen. Hey,
Mm-hmm.